heja blåvitt, heja blåvitt, nu ska vi mot toppen gå. Heja blåvitt, heja blåvitt, våra kära IFK. Vi är änglarna från ötet och publikens eget lag. Vi ska visa var vi går, för nu ska det bli friska tag. Och den gamla traditionen, den ska alltid vinnas kvar. Vi ska minnas Bebbe Johansson i alla våra dagar. Den så kallade svenska modellen bygger på vissa grundläggande förutsättningar. Den första förutsättningen är en samhällsutveckling i riktning mot utjämning och social rättvisa. Då jobbar man ju till halv tre. Och så var det träning halv fyra. Då hade du ingenting att jämföra med. Liksom. Vi hade vanliga löner, så här, vanliga arbetarlöner. Om man säger så. Det var ju inga jävlar som tittade snett på varandra. Eller? Utan alla insåg att ska det här funka, ska vi gå långt, så måste alla liksom känna sig välkomna och må bra. Liksom. Ja, det var ett riktigt lag, både på plan och utanför plan. Vi jobbade tillsammans. Och det tror jag att samhället måste göra också, för att du ska få ett bra samhälle. Klassskillnaden avlägsnas. Den sociala omsorgen utvecklas. En ekonomisk utjämning sker. Det är ett fotbollslag som vi i IFK, när vi lyckades, var att alla är lika viktiga. Imorgon så ska proffslaget FC Barcelona visa rörmokarna och kockarna och de andra i blåvitt vad fotboll är. 4-0, eh? Just dos goles, Carrasco, dos más, eh? Det är världens rikaste fotbollsklubb. Vad tror du annars? No lo sé, no me gusta hablar de dinero. Estamos mejor dicho, estamos convencidos de que va a ganar el Barcelona. Pero yo estoy seguro que allí lo vamos a eliminar este equipo. Barcelona backar absolut inte. De försöker verkligen att hitta på något framåt när de får bort. Hjorthén kommer långt, långt där borta. Torbjörn Nilsson tar bollen av Schuster. Men då står det att Ben Schuster till exempel är värd 35 miljoner medan Torbjörn Nilsson inte är värd en enda krona. Så att det är väl lite missigt. Torbjörn Nilsson, ja det är bra gjort. Det där gör han ju alldeles fel. Eller Hjorthén här. Finskarvning till Torbjörn Nilsson som får ordning på den där bollen. Gör 1-0 till IFK Göteborg. Torbjörn Nilsson, vem annan? Det är 20 tändare, Torbjörn Nilsson. Torbjörn Nilsson igen från Jonny Ekström. Och Torbjörn kommer förbi och gör mål! Torbjörn Nilsson sjöng. Det är bättre än varandra, men Jonny tar den ändå. Kan hitta Tommy där ute. Och det gör han. Och Tommy Holmgren hittar målet. Och det är 3-0. Ska vi börja räkna sekunder? I 3 minuter. Då är bollen, Göteborgskamraterna. 45 minuter visar klockan. Vad gör Kristoff? Han blåser av. Och det tackar vi för. Det är 3-0 till IFK Göteborg. 3-0 mot oss. Om 2 veckor får vi se om göteborgarna klarar returen och drygt 100 000 fotbollsfans i Barcelona. Reportrar i Göteborg. Det känns inte som om det var så länge sedan. Ändå är allt så annorlunda nu. IFK Göteborg hade slagit FC Barcelona med 3-0. Torbjörn jobbade som kock. Och Tord, han var rörmokare. Och vi hade ett av Europas bästa fotbollslag. Jag måste ändå fråga dig, Torbjörn. Istället för det här gatuköket eller lillkrogen eller vad du ska öppna. Om du får ett anbud av Barcelona, 10 miljoner, vad händer då? Nej, jag är inte intresserad av det. Är du inte? Nej, det är mycket roligare att laga mat. Det var 1986. Det var 2 veckor kvar till returmötet i Barcelona. Sverige kändes som världens bästa land. Och vi trodde verkligen att ingenting skulle kunna stoppa de här killarna. Fruktansvärd skandal!
Det här är historien om något viktigt som har gått förlorat. Vi tar det från början.